Perfect Flow överdrag till strykbräda, utvecklad av Philips och Brabantia för snabbare strykning utan vattenspill på golvet. Överdraget med flera lager passar till och med för de mest kraftfulla ångstrykjärnen och ångstrykstationer. Det hållbara översta lagret är tillverkat i 100% bomull för att strykjärnet ska glida lätt. Under det finns ett 2 mm skumlager för bekväm strykning. Den unika 3D-textilteknologin med den fjädrande stoppningen i nästa lager resulterar i en optimal fördelning av ånga. Det särskilt täckande filtlagret håller överdraget torrt och förhindrar vattenspill på golvet. Överdragen är speciellt gjorda för Brabantias strykbrädor så att de passar perfekt. Sladdfästet och Brabantias stretchsystem gör det lätt att fästa överdraget jämnt och spänt. Perfect Flow finns att kombinera med olika Brabantias strykbrädor. Perfect Flow finns även som separat extra överdrag. Kontrollera färgkoden på din strykbräda för att hitta perfekt storlek. Perfect Flow överdrag till strykbräda är det bästa valet för kraftfull strykning.